då kör vi igång. Då vill jag börja med att hälsa alla varmt välkomna hit. Förra veckan så beslutade jag att kalla in ett kommunstyrelsen för ett extra sammanträde. Och det är ett sammanträde som vi precis har avslutat. Och syftet med mötet var egentligen helt kort att informera om det arbete som är gjort tidigare, det arbete som görs idag, men också ta höjd för att diskutera det arbete som kan komma att krävas från stadens olika verksamheter. Krasst handlar det om att ge en lägesbild av var vi är idag, vad vi tar höjd för och vilka scenarier som vi kan komma att behöva förhålla oss till i stadens verksamheter. Det är en allvarlig tid som vi verkar i. Vi vet inte riktigt de långsiktiga konsekvenserna av det som händer runt om oss just nu. Vi har lokalt sett början. Vi är beredda på att trappa upp våra insatser. Och vi som kommun har skapat en beredskap för att göra det vi framöver behöver göra. Det har sagts väldigt många gånger de senaste dagarna utifrån olika myndighetsföreträdare. Uppmaningar till befolkningen i stort, och det är samma uppmaningar som jag har till både befolkningen och till vår personal. Och det handlar om att vara med och bidra till att minska smittspridning, men också värna de grupper som är mest sårbara och i risk. Och då handlar det ju om att säkerställa att vi håller en god handhygien, att vi nyser och hostar i armveck, att vi stannar hemma om vi har symptom, att vi är sjuka, att vi håller kontakt, ringer till äldre släktingar, anhöriga. En viktig del att ta del av den information som finns från myndigheterna och att göra det löpande, för informationen förändras ju här allt eftersom, och informationsförändringarna kan gå väldigt, väldigt fort. I grunden handlar det om att vi behöver ta hand om oss och varandra. Sammanträdet vi hade på kommunstyrelsen handlade till största delen om att ge en lägesbild och att ge information och beskriva hur det kan komma att utvecklas framöver. Jag vill understryka att i dagsläget har vi en situation där fortfarande förvaltningarna och nämnderna fattar de beslut som de sedan tidigare har att fatta. Vi har inte sett någon anledning att behöva göra om beslutsstrukturen i kommunen för att få våra verksamheter att fungera. Däremot har vi ändrat organisationen som handlar om stöd till verksamheterna. Och lite för att berätta mer om hur vi har ändrat den strukturen lämnar jag över till stadsdirektör Andreas Nordbrandt. Tack. Jag heter Andreas Nordbrandt och jag är då stadsdirektör här i Malmö. Mitt uppdrag i detta är att samordna stadens och förvaltningarnas arbete med den här situationen vi befinner oss i. Och jag kan väl säga det att stadens förvaltningar har följt den här aktiviteten ända sedan årsskiftet. Och vi har jobbat på, vi har gjort olika scenarier och gjort bedömningar av vad vi behöver göra. Förra veckan så fattade jag beslut om en förstärkt ledningsorganisation som består av mig, Per-Erik Ebbestål, vår ledningsstrateg, vår kommunikationsdirektör, vår HR-direktör, vår vd för moderbolaget och tre av våra förvaltningschefer. Den strukturen ska hjälpa mig att fatta koordinerade och samordnade beslut, vad vi behöver göra framöver, men framförallt att vi också är uthålliga i de besluten vi behöver fatta. Per-Erik Ebbestål. Ja, som sagt, Per-Erik Ebbestål, ledningsstrateg och stadsdirektören. Mycket det vi jobbar med i Malmö nu och har gjort då sedan nyår i princip, det är ju att ligga i framkant där. Alltså ligga lite före. Se vad kan inträffa och hur förhåller vi oss till det. När det gäller konsekvenser av den här typen av händelser, som det rör till exempel personalbortfall, är en del som vi tittar på i vårt ordinarie arbete med kontinuitetsplanering. Kommunerna har samhällsviktiga verksamheter. Vi måste kunna driva dem oavsett vad som händer. Det kan vara ett coronautbrott, det kan vara en snöstorm, det kan vara ett elbortfall. Vi har ändå verksamheter som vi måste hantera. Och det driver vi, och det arbetet jobbar vi med alltid. Det vi har gjort i det här läget är att titta lite mer specifikt på personalbortfallsdelarna. Det vi har bett respektive förvaltning att analysera och se vad innebär ett 20% personalbortfall under 6 veckor. Och under de här 2 veckorna, om man går upp i 40%, vad innebär det? Och även då nästa steg också, om vi hamnar utöver det, vilka konsekvenser får det? För just det här vikten av
kommunen och kommunens möjlighet att driva våra samhällsviktiga verksamheter. Det är så otroligt viktigt för samhället i stort. Hanterar inte vi, kan inte vi få en funktionalitet, så påverkar det hur regionen hanterar sjukvårdsfrågorna. Det hanterar hur man kan lösa saker på nationell nivå. Det rör sig om frågor hur vi finns i ett Öresundskontext också. Så tillbaka till kommunen och kommunens verksamhet är jätteviktig. Och för att vi ska kunna fatta de här typen av beslut i den anpassade organisationen som vi har nu, så har vi då en struktur där vi jobbar kontinuerligt med omvärldsanalys och lägesbild. Alltså fånga upp vad som händer både när det gäller beslut från statliga myndigheter och regionala, men även hur våra grannländer agerar och vilka konsekvenser det får på Malmö. För det här gör att vi måste fundera på hur vi agerar och hur vi jobbar med de här frågorna. Och då behöver vi en organisation på plats som är beslutsfä och kan fatta snabba beslut kopplade kring de här frågorna. Och det är just det vi har gjort och det är det Andreas har gjort i det här läget. Det vi fattade beslut om idag i den här gruppen, vi träffas då varje dag. För det är den typen av beslutstakt vi ligger i nu. Vi vet inte riktigt vad som händer i olika forum på nationell nivå och regional nivå, och vi måste kunna hantera den beslutstakten som ligger där. Idag fattade vi beslut om tre huvudinriktningar för stadens arbete. Och de behöver vi för att kunna fatta beslut, samlade beslut utifrån en huvudmålriktning. Och det vi säger här nu, vi måste alltid kunna driva samhällsviktig verksamhet. Det är en tydlig inriktning för stadens sida. Sen ska vi jobba med att minimera risken för smitta för riskgrupper. Och vi har ju riskgrupper inom vår verksamhet. Och sen ska vi jobba med att minska smittspridningen. Och det är de frågorna som vi har lyft upp till beslut idag. Det plus organisationen som vi fattade beslut om förra veckan. Sen kommer vi imorgon med beslut om riktlinjer kopplade till hur vi hanterar möten inom Malmö stad. Och hur vi ska hantera våra tjänsteresor. Så det här är en kontinuerlig rullande process. Vi lyfter upp frågor, vi värderar dem och vi fattar beslut om inriktning. För att vara lite tydligare med konkreta frågor här nu så lämnar jag över till dig, Gisela. Tack. Gisela Öst heter jag, är förvaltningsdirektör för hälsa, vård och omsorgsförvaltningen. Under de senaste tre veckorna så har vi arbetat med tre olika scenarier i vår förvaltning. Vi har tittat på hur kan vi arbeta när det uppstår en viss störning, det vill säga oro att vi har en sjukfrånvaro på runt 10-20%. Vi tittar också på nästa scenario där vi får fler, 30-40% som kanske skulle kunna vara bortanför sin arbete, och när vi får en frånvaro på mer än 50%. Det är jätteviktigt att göra de här riskanalyserna så att man också kan göra riktiga konsekvensbeskrivningar och åtgärder ut efter dem. I alla de här scenarioperspektiven så tar vi ju då hänsyn till våra brukare, patienter, anhöriga och medborgaren i Malmö stad. Vi tar ju också hänsyn till medarbetare och chefers arbetsmiljö och hur de kan arbeta med sin verksamhetsplanering. Dagligen följer vi ju alla myndigheters råd och rekommendationer, och det är det vi absolut följer i vår vardag. Vi arbetar med att alla våra medarbetare är helt uppdaterade kring vad som gäller kring vård, hygien, rutiner. Och vi har också då infört, som många andra kommuner, att vi har stark restriktivitet till besök på våra särskilda boende och korttidsenheter. Vi kommer att ta ett beslut idag att ställa in. Vi säger att vi vill pausa våra mötesplatsaktiviteter dit många äldre går, så att vi säkerställer den äldres den här, att vi säkerställer att inte föra smitta vidare. Vi kommer också att pausa möjligheten att sitta ner och äta på våra lunchrestauranger. Däremot så kommer man kunna hämta sin mat där. Vi kommer också från imorgon att upprätta ett särskilt telefonnummer som eventuellt oroliga anhöriga kan ringa till för att ställa frågor kring hur vi agerar och vad man ska göra i olika situationer. Detta är också för att underlätta och minska. Man ska ju fortsätta ringa på 113 13 och 11 77 om man har det behovet. Men vi vill gärna finnas där till hands för Malmöborna och kunna svara på eventuellt oroliga frågor.
Det är det som vi gör i detta läget och gör de insatser och vidtar de åtgärder som vi bedömer är nödvändigt idag. Tack Gisela. Kort avslutningsvis kan man då säga att de här inriktningen och prioriteringen och hålla fokuset naturligtvis kan innebära att man kommer att behöva prioritera i verksamheter och styra om personal där behoven uppstår när vi ser allt eftersom läget förändras. På kommunstyrelsen hade vi också en del som handlade om de ekonomiska förutsättningarna. För det, runt om i samhället så är det ju både näringslivet, en stor mängd människor som är oroliga över den egna arbetssituationen. Och så. Och det får naturligtvis långsiktiga konsekvenser för de ekonomiska förutsättningarna även i våra verksamheter. När man tittar på skatteinkomster, BNP-utveckling och så vidare. Vår ingång här är att säkerställa att vi har möjlighet att bedriva den verksamhet vi behöver göra. Säkerställa att vi har vår likviditet. Säkerställa att vi faktiskt kan göra de insatser som krävs för att hålla i och säkerställa att Malmöborna får den samhällsservice som de har rätt att få. Men att vi också säkrar och värnar riskgrupperna naturligtvis. Utifrån det högst ekonomiskt osäkra läget så är det ju väldigt välkommet att man nationellt idag då samlas och gör stora satsningar för att säkerställa den långsiktiga ekonomiska utvecklingen. Och vi behöver naturligtvis fortsätta följa det för att säkerställa våra verksamheter. Avslutningsvis innan vi släpper loss för frågor så skulle jag vilja understryka att Malmö är en stad som har gått igenom tuffa tider tidigare. En stad som är van vid att ställa om sitt sätt att arbeta. Och jag är alldeles övertygad om att vi kommer att ta oss ur denna situationen också om vi hjälps åt. Och min bestämda uppfattning är att det ser vi väldigt tydligt uttryck för nu. Att det är många som hjälps åt för att hantera den här situationen. Så med det, tack. Och vi öppnar upp för frågor. En fråga om de här mötesplatsaktiviteterna. Alltså hur många mötesplatser är det? Vi har idag 8. Frågan är hur många mötesplatser vi har i Malmö stad idag. Vi har 8 aktiva mötesplatser. Hur många personer påverkas av det här skulle du säga? Det ser lite olika ut på de olika mötesplatserna. Men det kan vara ett 100-tal personer som påverkas av detta. Hur många är det som käkar som inte kommer kunna stanna och käka? Ja, det är ju svårt att säga för det ser lite olika ut per dag. Men alla kommer ju att kunna äta om de vill hämta sin mat. Det är bara det att vi ändrar i att man inte sitter ner och äter där. Hur många är det som sitter ner som inte kommer kunna sitta ner? Jag skulle gissa att det är... Du, ja, förlåt, jag glömmer det här. Jag ska upprepa frågan. Hur många det är som ungefär äter varje dag? Jag skulle uppskatta det till 200 personer ungefär. Generellt, om man får skjuta in där, så ser vi ju i verksamheten att folk i allmänhet ändrar sitt beteende. Så att om det är ett stort antal som i den vanliga situationen besöker mötesplattorna så ser man ju redan att frekvensen går ner eftersom folk lägger om och i större utsträckning vill hålla sig hemma. Bara ett förtydligande. Alltså, pratar vi om restauranger på äldreboende eller pratar vi om... Du frågar vilka restauranger det är som vi kommer då att pausa där man inte kan sitta ner. Och det är ju de öppna restaurangerna som drivs av vår verksamhet idag. Där Dammfrigården, det är Tuppen, det är Havsuttern och där Matildenborgs restaurang. Det är de 4 vi pratar om idag. Det här telefonnumret, gäller det enbart frågor inom din förvaltning? Alltså som ni ska öppna upp eller? Telefonnumret som vi kommer att öppna upp. Ja, vi tänker att i första handlar det om att man ställer frågor om det som rör vår verksamhet. Sen kan vi hjälpa till och svara på andra frågor så kommer vi givetvis att göra det. Jag har en fråga till Per-Erik. Du sa att ni kollar på vad det innebär att ha ett bortfall på 20% personalbortfall. På 6 veckor. Hur långt, eller vad vet ni om det nu? Frågan var här då hur långt vi har kommit i arbetet med att se hur stor påverkan på stora personalbortfall. Under veckan kommer vi att svara på det. Utan den är ute hos förvaltningarna nu för vidare analys och sen samlar vi ihop oss det centralt och återkommer med det.
Syftet med det är ju att om det kommer i det läget att vi behöver prioritera mellan verksamheter utifrån den här inriktningen vi har, så ska vi kunna veta vilken påverkan har en sån prioritering mellan de olika verksamheterna. Mm. Inga övriga frågor? I så fall, tack för nu. En snabb fråga om ekonomin bara. Om ni är så preliminärt på bortfallet och skatteintäkterna med tanke på att folk är ju redan nu, och jag pratar med flera kommunerna som säger att de är rädda att de ska behöva stänga. Generellt så kan man väl säga att det är flera näringar som flaggar för stora, snabba neddragningar. Inte minst besöksnäringen har ju varit tydliga, och där ser vi ju, i de fall där det inte redan har kommit väldigt stora varsel, så är man ju på väg att lägga fram dem. Och det gäller ju också besöks- eller restauranger och annat som vi vet sysselsätter väldigt många malmöbor som är oroliga. SKR, Sveriges kommuner och regioner, är de som förser oss med skatteunderlagsprognoser, är i färd med att ta fram en ny. För inte så länge sedan så kom det in, men den blev fort inaktuellt med den situationen vi har idag. Och de tar naturligtvis höjd för de beslut som också tas från regeringen för att mildra effekterna. Så idag är det för tidigt. Det är en väldigt osäker ekonomisk situation där vi kan räkna med stora intäktsbortfall eftersom BNP-utvecklingen ser ut att vika ner kraftigt, och vi riskerar att gå in i en lågkonjunktur som ändå håller i sig här under en period. Samtidigt som vi kan se ett behov av ökade utgifter och fler insatser. Så att vi följer det noga. Vi kommer ta del av den nya skatteunderlagsprognosen inom kort. Men budskapet är naturligtvis att vår organisation måste göra det som krävs. Och vi har också säkerställt att vi har tillgång till likvida medel för att kunna göra de insatser som vi behöver göra. Yes. Tack så mycket. Tack. Absolut.